Du vet att Leon är helt förstörd, va? Vadå, har han sagt det? Nej, men det märks. Så fort någon säger någonting taskigt om det så är det som att han håller på att explodera. Jaha. Alltså på riktigt. Han verkar verkligen jätteledsen. Okej. Okay. Men alltså... Du först. Alltså... Vi är väl fortfarande vänner, va? Ja, såklart.